Jag tänkte börja med att hälsa er alla hjärtligt välkomna till vår presentation som just nu handlar om bolagets bokslutskommuniké för perioden 1 juli 2021 till 30 juni 2022. Jag heter Tony Speidel. Jag är utvecklingschef och forskningschef på Arbetstjänst Dynamics. Jag är också bolagets grundare, eller en av bolagets grundare, och också en av bolagets huvudägare. Dagens presentation kommer ta ungefär 20 minuter och den kommer hållas av bolagets vd Hans Wallin. Och därefter så ges det tillfälle att ställa frågor. Och det finns en speciell ikon längst ner på skärmen, questions, Q&A, questions and answers. Så där får ni gärna mejla in eller skriva in era frågor. Och med detta så tänker jag lämna över ordet till Hans. Varsågod Hans. Då så, först och främst ett stort tack till er som är med idag, att ni har satt av tid för att lyssna på oss. Ni som har varit med förut, ni känner väl ungefär till hur vi kommer att göra. Vi kommer att gå igenom kvartalet, men nu är det bokslutskommuniké också, så vi kommer att prata lite om hela året i tillägg till det. Så huvudpunkterna i dagens presentation, kommentarer till bokslutskommunikén. Vi gör en summering då av hela året, räkenskapsåret. Jag ska prata lite om export, Kina, Tyskland och Nederländerna. Jag kommer också gå in på utsikter 22-23, så framåt sett under det räkenskapsåret som vi redan har påbörjat nu sedan en halv månad. Jag kommer också gå in lite mer i detalj på respektive affärsområde eller applikationsområde, det vill säga diabetes och havs. Men vi startar där vi brukar göra med ett par sidor bara för att definiera för ni som inte var med tidigare, vad är det vi sysslar med egentligen och vad är det för kliniskt problem som vi adresserar? Och det kallar vi perifer neuropati. Nervskador inom olika områden, framförallt diabetes, skador orsakade av vibrerande verktyg och även framåt sett onkologi där vi bedriver vissa forskningssamarbeten idag. Det är otroligt många människor som är i riskzonen, men det är ännu fler som är drabbade också. Det är ju det vi ska tjäna pengar på i både nutid och framtid. Problemet inom vården idag är att nervskador upptäcks alldeles för sent och det beror på att de metoderna man har för att diagnostisera nervskador är otillräckliga och ospecifika. Jag vill understryka här, detta är inte någonting som vi säger bara, utan detta är man mycket väl medveten om inom vården och det uttalar man ständigt egentligen. Det finns alltså ett stort och uttalat behov inom vårdsektorn för att hitta bättre, mer precisa instrument för att kunna bara inte bara egentligen diagnostisera utan även repetitivt analysera hur utvecklas nervskador. Vår lösning då är den produkten vi arbetar med, Vibrosens meter 2 och de applikationer som finns tillhörande det instrumentet, och vi kallar detta för multifrekvensvibrometri. Det är egentligen då, alla har säkert gjort ett hörseltest, och detta är som ett hörseltest fast på huden, för att tidigt, väldigt tidigt och mycket tidigare med de instrument som finns tillgängliga i övrigt inom vården idag, identifiera och följa upp perifera nervskador över tid. Så det är detta vi jobbar. Tittar vi på ekonomi, vi släppte ju vår kommuniké igår. Vi har under året ökat nettoomsättningen med 5,4%. Det är alltid trevligt att öka omsättningen. Vi vill växa mycket snabbare, men vi är nöjda med att öka omsättningen och inte backa. Vi omsätter drygt 1,4 miljoner över räkenskapsåret. Vi hade ett något svagare Q4 än vad vi faktiskt såg komma. Det är trögt, det finns vissa eftersläpningar fortfarande inom vården. Och man lider av en backlog faktiskt, och det påverkar oss. Inte långsiktigt, men kortsiktigt så kan det slå mellan de olika kvartalen. Det vi får och våra intäkter från egentligen, det är försäljning av instrumentet som vi har då, Vibrosens meter 2 och de tillhörande applikationerna. Men jag vill också understryka att det är intäkter från löpande licens- och hyresavtal. Så varje gång vi säljer eller hyr ut ett instrument så är det en repetitiv intäkt för oss framåt så länge den här kunden använder instrumentet och en årlig kostnad för att ha licensen. Om man inte har licensen kan man inte använda produkten. Det är denna banken vi bygger egentligen, och det som är så intressant i det här caset, att ju fler instrument vi får ut på marknaden,
ju fler och större omsättning kommer att rulla på för oss. Inte bara en engångsförsäljning av instrument, utan faktiskt också en intäkt som kommer från befintliga kunder. För närvarande så är fortfarande företagshälsovården, eller FHV som vi skriver i den här rapporten eller presentationen, den största intäktskällan. Men vi ser ju, som vi har sagt många gånger också, att diabetes har en riktigt stora potential. Det är därför vi oftast pratar om diabetes. Nya marknader, och jag kommer att komma tillbaka till det lite mer i detalj senare i presentationen. Men Tyskland har ju varit någonting vi har jobbat med under 1,5-2 års tid nu för att kunna komma in och etablera oss på den tyska marknaden. Det är väldigt intressant för oss. Där har vi pågående diskussioner med viktiga kliniker. Det som står KOL, eller Key Opinion Leaders, är viktigt för oss, inte bara i Sverige utan även utomlands. Och väldigt intressant läge som vi befinner oss i just nu. Ni känner säkert till också att vi har en order. Vi skriver drygt 38 miljoner kronor, men den ligger egentligen på 3,8 miljoner euro. Så får ni räkna själva, sen beror det på valutakurs. Så det är lite mer egentligen. Någonting som vi är fantastiskt glada över. Jag kommer att säga någonting mer om det senare också. Jag vill också kommentera här, om ni tittar på resultatet i år, så ligger det på minus 7,981. Och vad som ligger och påverkar här, som kanske är lätt att glömma bort, och om man inte läser rapporten mellan raderna, så är det att vi har haft kostnader för introduktionen i Kina på nästan 1 miljon kronor. Och det är kostnader för konsulter, advokater och själva registreringen som vi har börjat ta kostnader för också. Det slår ju rakt ner egentligen på vårt resultat. Så man ska inte se bort ifrån det, men vi känner ändå att vi vet vad vi gör, och det är en fullt naturlig förklaring varför det går lite djupare i år än vad det gjorde förra året. Summa summarum så känner vi verkligen att vi har byggt en väldigt solid grund för en framtida ökad försäljning. Och när jag säger en framtida ökad, så är inte det om 2, 3, 4, 5 år, givetvis då också. Men vi förväntar oss ett betydligt starkare räkenskapsår och en ökad försäljning under 2022-2023 redan nu. Så det är alltså nu och närtid också. Det känns väldigt bra. Q1, Q4 då, om vi börjar med diabetes. Och någon som har varit med tidigare kanske känner igen de här två målsättningarna. Jag tycker det är viktigt att säga någonting om det, för det är detta vi jobbar efter. Vi ser det här i två övergripande, egentligen två steg. Ett, att etablera då referenskliniker på de marknaderna vi går in på, och det jag pratar om, key opinion leaders. Varför det är viktigt? Jag brukar säga att läkare och vården fungerar, det är som en flock, det är flockdjur. Man tittar på de som är de stora, tunga namnen, de stora professorerna, de stora klinikerna, och så följer man efter dem. Och speciellt viktigt är det när vi har ett nytt instrument, en ny teknologi som vi har går ut med. Vi måste etablera de här referensklinikerna för att få en stor trovärdighet, så det är jätteviktigt för oss. Så det håller vi på med nu sedan ett tag tillbaka. Därefter så går vi bredare. Man går på man tittar på sjukhus på resten av alla kliniker, och sen i steg 3 egentligen en bredare kundbas på primärvården också, alltså vårdcentralerna. Inom diabetes, den stora mängden människor finns. Men vi måste få en accept först. Jag kommer tillbaka till det, för det finns en intressant liten twist på detta faktiskt, som är, för att säga, relativt ny för oss på ett positivt sätt. Tittar vi på marknadssidan då, vad vi har gjort, vad vi har haft fokus och vad vi har åstadkommit under året, så har vi ju efter en bedrövlig pandemi äntligen lyckats komma ut på marknaden och lansera diabetes foot screening, som har tagit på grund av det för lång tid, men nu är vi igång. Och vi har ju egentligen bearbetat marknaden sedan december förra året, då vi fanns med på det som heter Diabetesforum, en utställning som gick i Göteborg, där vi egentligen presenterade produkten brett för första gången. Under det fjärde kvartalet så har vi haft och fortsatt samarbetet med två väldigt viktiga universitetskliniker i Sverige. Och nu hoppar vi upp egentligen på våra målsättningar att etablera referenskliniker. Det är precis därför vi gör detta. Jag kan inte säga vilka de här klinikerna är. Vi har inte gått ut i ett PM och talat om det officiellt ännu. Därför kan jag inte göra det här heller. Men det finns inte så många jättestora universitetskliniker i Sverige, som ni kan säkert använda i fantasi. Väldigt spännande för oss, och det går i rätt riktning. Vi har också varit med om
på ett antal utställningar och kongresser under 22 som har hjälpt oss verkligen att flytta våra positioner framåt. Och när jag säger positioner framåt så är det verkligen att komma ut i marknaden, göra oss lite mer kända och få kontakt med de som finns inom vården och öppna ett intresse för den här produkten, diabetes foot screening eller applikation diabetes foot screening. Vi började som jag sa då alltså i december förra året, Diabetesforum i Göteborg. Vi har varit med på något som heter Endodiabetes i Helsingborg, en stor nationell mässa under 3 dagar i maj månad. Vi har också varit i Berlin på en mässa där som heter Diabetesforum i Berlin och varit i Holland. Och det här har gett oss sammantaget väldigt mycket bra kontakter och en bra acceptans från den kliniska vården av vår produkt. Men även som jag skriver här i den här presentationen för er som kan se den, ett intresse från primärvården, och detta var faktiskt då i Helsingborg i maj månad. Vi fick ett mycket större intresse från primärvården än vad vi har förväntat oss, och det har gjort att vi har, om vi går upp till våra målsättningar igen, steg 2, skapa en bredare kundbas. Där kommer primärvården som ett sista steg, men vi har valt att fokusera lite hårdare på det och ha en dialog med ett antal primärvårdsenheter som är intresserade av produkten och som jobbar lite mer, ska man säga, distanserat ifrån referensklinikerna och de tunga universitetssjukhusen. De fattar besluten på egen hand, och det finns även privata aktörer inom primärvården som kan vara väldigt intressanta. Så att helt ärligt har vi inte hunnit göra så jättemycket. Det har varit en sommar med semestrar. Vården är inte kontaktbar då, men vi har påbörjat dialog med ett antal enheter som vi kommer att fortsätta nu under hösten. Så det ska bli spännande att se vad det tar vägen. Och det man nu kan säga är stay tuned. Vi kommunicerar både i rapporter så här och även i våra PM. Vi har även kommit igång med marknadsbearbetningen i Tyskland. Och vi har pågående arbete med registrering i Kina som tar fart framåt faktiskt. Båda de här två, jag kommer att säga lite mer om det under de kommande bilderna. Går vi in på HAVS eller Hand Arm Vibration Syndrome, det som kommer, det som orsakas egentligen utav vibrerande verktyg, så nervstörningar händer framförallt. Våra målsättningar här är ju fortsatt att utveckla och fördjupa samarbetet med den kunden, den största kunden vi har, Avanova Hälsa AB. Och vi har väl räknat upp mot 30 instrument som finns bara i Sverige hos Avanova idag. Och när vi talar om repetitiva intäkter så förstår ni själva vad det betyder. Det är en jätteviktig kund för oss. Vi jobbar ständigt med att utveckla och fördjupa samarbetet med Avanova. Vi har utbildningar för deras hälsovårdar runt om i Sverige, digitala sådana. Minimum en gång varannan månad, ibland oftare. Antingen enskilda med enskilda kliniker eller företagshälsor. Eller så gör vi det med ett antal, så vi kan ha 30 personer på webben som vi har idag, som vi utbildar då i användandet av vårt instrument. Och det är klart, det här sprider sig även till konkurrenter och det gynnar oss också. Men vi har också som en av våra målsättningar, och det här vill jag minnas att jag sa vid förra kvartalsrapporten också, att vi arbetar på att etablera ytterligare en stor privat aktör som kund. Alltså, vad ska man säga, typ Avanova Hälsa. Det kostar väldigt mycket tid och det tar mycket kraft att springa på de här små företagshälsovårdarna som inte alltid heller så mycket pengar. Så det är viktigt för oss att på sikt få in ytterligare en kund med dignitet, Avanova Hälsa. Och vi har dialog med sådana, men det är oftast inte en som går in och köper en påse godis att man säger ja när man kliver ut ur affären och så har man med sig sin produkt. Utan det är en process det här, men vi vill ni ska känna till det och tycker det är viktigt för oss att vi jobbar hårt åt det hållet. Tittar man generellt på marknaden så ser vi alltså då en relativt en god utveckling. Vi har en fortsatt ökning av antalet instrument på marknaden, så i vår försäljning. Och därmed också sagt, precis som jag var inne på tidigare, att vår basförsäljning då, det vill säga återkommande licensavgifter, serviceavgifter, ligger ju kvar och tickar år efter år. Vi har också haft en råd ytterligare leveranser till Avanova, stärker samarbetet ännu mer, och för de som är redan, jag vet att det finns några stycken bland aktieägarna som tittar på Avanova. Avanova finns ju, ingen hemlighet, även i Norge. Och det gör att vi har en potentiell möjlighet med Avanova i Norge. Men nu är Norge ett annat land vad det gäller företagshälsovården. Sverige, det ser lite annorlunda ut. Man jobbar kliniskt på ett annat sätt. Så det är också en dialog som inte går i en handvändning utan som tar lite tid.
men väldigt spännande möjlighet och intressant för oss. Ska vi säga någonting om Kina? De flesta känner nog till det här, men jag vill ändå lägga grunden. Vi har ju signerat här under året ett räkenskapsåret, ett kontrakt som gäller distribution, marknadsföring, försäljning, hela den biten i Kina, men även då registrering av produkten med det bolaget som vi kallar, eller som heter UM Care, Genentech Universal Medical Group. Det är alltså ett av de största healthcare-företagen i Kina. Jag vill minnas de är nummer 3 och det är det 42:a största bolaget i hela Kina. Så det är alltså en stor drake, det är ett dotterbolag, det är ett statligt ägt bolag. De äger egna sjukhus, de har en etablerad struktur med egna kontor, egna organisationer och det gäller marknadsföring, försäljning i hela Kina. Så i alla distrikt, alla regioner så finns man på plats. Och detta är alltså en fantastisk möjlighet för Vibrosense. Jag har jobbat med Kina tidigare, en hel del inom ortopedi, där vi hade ett eget dotterbolag i det bolaget som jag arbetade på tidigare, SimReviamet. Kina är inte lätt. Många refererar till Kina och man kan ha skepsis mot de här bolagen som finns där och kommer i kontakt med oss. Men detta är verkligen på riktigt, jag vill understryka det. Vi har fått propåer från folk som jobbar med etablering i Kina. De vet inte riktigt, förstår inte riktigt hur vi har kommit till att signa kontraktet med UM Care. Men det är ett lyckokast för Vibrosense. Och vi kommer att ha en riktigt spännande framtid tillsammans med den här partnern framöver. Som jag sa tidigare så har vi börjat och det pågår intensivt då ett regulatoriskt arbete för registrering av produkten i Kina. Och då jobbar vi mot ett godkännande för att kunna sedan starta försäljning. Så vi beräknar att under fjärde kvartalet 2023, alltså kalenderåret 2023, så slutet på 2023, ska detta vara klart om vi håller vår tidsplan. Och det gör vi för tillfället med en kommersiell försäljningsplats direkt efter den här registreringen är godkänd. Så det är ingen väntetid utan det är någonting vi kommer att gå igång med direkt. Och då kommer leveransen att starta i det läget till Kina med våra produkter. Tyskland, jag var inne på detta förra gången också så jag kommer att stänga det caset nu. Det är sista gången ni kommer att höra mig säga detta. Men Business Sweden då, eller gamla exportrådet som de hette en gång i tiden. De har avslutat sin marknadskartläggning och det samarbetet vi har haft med en väldigt grundlig kartläggning av den tyska marknaden och hur vi ska ta oss in där. Så det caset är stängt. Vi har förstärkt organisationen och det här har jag också varit inne på tidigare med fokus på försäljningen. Så vi har alltså konkret anställt en konsult som har fokus på försäljning i Tyskland. Och detta är en kostnad som inte tickar hela tiden, vill jag understryka, utan det är bara på uppdrag av oss när vi behöver den tjänsten helt enkelt. Och han har gjort väldigt, väldigt bra jobb, den här personen som vi arbetar med. Var med oss också Tony och han var med på det som heter Diabeteskongress 2022 som jag refererat till tidigare i Berlin i maj månad. Och vi fick ett antal väldigt intressanta leads. Konkret så hade vi en road trip direkt efter den här utställningen och kongressen under första veckan i juni. Träffade ett antal kliniker som vi vill säga är då digniteten, key opinion leaders, alltså stora tunga kliniker. Och vi har en pågående dialog med de här klinikerna. Det finns ett jättestort intresse från ett antal av de här. Och jag får väl tyvärr säga idag då att more to come, för mer kan vi inte säga i dagsläget. Och det är samma sak där egentligen, vi håller oss till det regelverk som finns. Vi måste skriva ett PM när det händer någonting, det kommer vi att göra. Men samma sak här, stay tuned, det är väldigt intressant det vi gör i Tyskland. Det vi också har initierat är, och det har jag varit inne på tidigare också, vi har initierat en analys för hur vi ska gå fram med reimbursement i Tyskland. Alltså man har möjlighet då att få subventioner på den produkten man säljer i på den tyska marknaden. Men då måste man också ha en kod för detta. Jag återkommer till det lite grann om en liten stund. Holland har varit lite tyngre. Man har
haft en betydligt längre väg tillbaka efter covid-19. Hälsovården har varit stängd och ansträngd under perioder. Vi har fortsatt en klinik som utvärderar vårt instrument. En person som finns med högt upp i diabetesvärlden i Holland. Och vi kommer att komma tillbaka när vi har något mer att säga om detta. Vi deltog också på ett symposium och en kongress i Utrecht i juni månad. Sen tickar sommaren in och detta kommer vi att följa upp nu under de närmaste månaderna. Vi håller vi på nu under september och oktober månad. Så vi får se vad Holland tar vägen, men det är också i vår fokus. Och givetvis så tittar vi på det vi gör i Tyskland och försöker hitta en liknande väg in i Holland vad det gäller försäljning. Och vi har ett antal spännande alternativ i våra bakficka vad det gäller den holländska marknaden också. Så vi återkommer om det. Som en summering då, vårt fokus för resten av det här året och 2023. Jag har sagt det tidigare, men det regulatoriska godkännandet i Kina, det är ju grunden för att vi ska kunna sälja den. Så det ska inte förvåna någon att här lägger vi mycket tid och det måste vi fokusera på. Vi måste driva den agendan, vi måste driva det projektet för att inte tappa tid. Samtidigt parallellt med detta så har vi ett förberedande arbete tillsammans med UMK. Så vi har alltså uppföljningsmöten varannan vecka med den kinesiska partnern. Hur förbereder vi oss för marknadsföring, försäljning? Och det är någonting vi kommer att gå in i här nu framåt årsskiftet. Parallellt med att man jobbar då för att få det regulatoriska godkännandet. Så att när vi får ett godkännande kommer vi att stå färdiga att börja sälja produkten direkt. Detta tar inte vi då alltså, så vi kan inte tappa någon tid i den här processen. Vi har också påbörjat lanseringen av diabetesfotskrivning i Sverige och Tyskland. Och givetvis tar detta mycket plats. Också ska göra så. Fortsätta då etablera referenskliniker. Kunna gå ut publikt och tala om vilka dessa är jätteviktigt för oss. För att sen då påbörja försäljning till övriga kliniker som jag var inne på tidigare. Både inom den kliniska vården på sjukhus men även då primärvården. Jag sa också det här med reimbursement och en pathway i Tyskland. Detta är en djungel. Tyskland är nog den svåraste marknaden vad det gäller detta i Europa. Och man behöver en konsult helt enkelt. Så vi har en konsult i Tyskland som hjälper oss med detta. Och syftet är egentligen då att bredda och förenkla tillgängligheten för kunderna till vår produkt. Det går att sälja utan att ha en reimbursement kod, men det kommer inte åt den breda marknaden. Så det är ett naturligt nästa steg för oss. Inget konstigt egentligen. Och vi återkommer med detta när vi har något nytt att berätta. Men vi har fått tag på en väldigt bra partner som vi har utvärderat. Vi har haft 3-4 olika företag uppe på vår lista och gjort en utvärdering vilket som passade oss bäst. Och vi känner oss väldigt tillfreds och nöjda med det som vi har valt. Så det här kommer att bli bra. Företagshälsovården, FHV. Jag sa det tidigare, det stora målet här det är givetvis att få en ny stor aktör som kund. Och det är antingen i Sverige eller Norge. Men jag skulle helst se att den kommer i Sverige där vi har en mer etablerad marknad och en bredd på företagshälsovården som är svårslagen faktiskt. Och kan vi få en lika stor aktör som Avonova så har det varit ett väldigt stort plus för vårt bolag. Sist men inte minst, jag har bara touchat vid det här, men vi driver ett antal forskningsprojekt inom onkologi som är väldigt spännande och intressanta. Och i framtiden, på samma sätt som vi har inom HAPS. Vi har en applikation som vi kallar HAPS screening och vi har också diabetes food screening. Ser vi ju möjligheter inom onkologin. Och detta är vår product pipeline helt enkelt. Så det finns mer att ta av och det är viktigt att vi utvecklar den här produkten så att vi inte bara stannar med det vi har idag. Utan detta är ju vår teknologi som vi kan fortsätta produktutveckla. Så att onkologi i ett forskningsperspektiv i dagsläget är väldigt viktigt för oss. Några korta ord till slut då. Vi har utvecklat verksamheten, känner vi själva, väldigt positivt och gått framåt. Och det syns ju inte ännu, dessvärre skulle jag vilja säga här idag, då, i våra försäljningssiffror. Men det finns en väldigt stabil grund som gör att vi kommer att kunna visa det här i försäljning också.
framförallt på lite längre sikt. Nu talar vi i slutet 23, början 24, så har vi ett kontrakt vad det gäller antal instrument, ett antal instrument i Kina. Vi har en order, konkret order. Processen pågår för fullt vad det gäller regulatoriskt godkännande. Vi har påbörjat etableringen äntligen då i Sverige men även i Tyskland med att sälja produkten. Och vi har förstärkt närvaron med ytterligare instrument på marknaden inom företagshälsovård i Sverige. Så det är viktiga steg för oss. Så under året så har vi framförallt genom en ökad kundbearbetning stärkt positionen för att kunna växla upp försäljning, för att öka vår omsättning och göra det med god tillväxt och vinst. Vi följer den planen vi har. Vi har tagit viktiga steg för att bredda både vår verksamhet och även mot att öka omsättningen. Så vi ser positivt på resten av det här året, 22 och även 23, det räkenskapsåret som vi precis har klivit in i. Jag började här för drygt 2 år sedan. Jag har aldrig ångrat det. Jag har varit frustrerad och är frustrerad ibland för att det tar lite längre tid, saker och ting, än vad jag vill det ska göra. Nu säger jag inte än vad jag tror, men än vad jag vill det ska göra. Så är det med diabetes foot screening, och vi har lidit av pandemin, att vi inte har kunnat komma ut tidigare. Nu är covid-19 inte helt borta. Det är fortfarande lite trögt ute på marknaden, och ni hör säkert om det generellt om sjukvården, inte bara i Sverige, men man har en backlog, man har långa köer, och det påverkar oss till viss del, ska väl säga, att komma till, och det är det som gör mig lite frustrerad, men vi anpassar oss. Och vi har bra projekt på gång som gör att jag har en jättestark tilltro till att vi kommer att kunna följa vår plan nu under räkenskapsåret som kommer med att öka omsättningen till en annan nivå än vad vi har här idag. Det var det sista jag hade tänkt att säga. Och Tony, nu lämnar jag över till dig. Jag ser att det har kommit in några frågor också. Så får vi väl diskutera vem som ska ta dem, du och jag. Eller vill du tillägga någonting till det jag har sagt? Till att börja med kanske jag ska fråga. Nej, tack så jättemycket mycket Hans. Bra presentation. Jag har inga direkta frågor. Skulle man komplettera någonting skulle kanske kunna säga några ord om primärvården, att det är ju egentligen där den stora volymen ligger. Och att vi är väl lite positivt överraskade över att de faktiskt redan nu är intresserade. Faktiskt. Men sen kan man också säga att i primärvården det stora behovet är faktiskt ett kunskapsbehov där. Det är så tillvida att de är inte lika specialiserade på det här med diabetesfoten. Så för dem kommer det här bli en betydligt stort tillskott när det gäller kunskapen inom diabetesfoten då, eller framförallt diagnostiken. Men ska vi ta Q&A här? Jag har en fråga från en initial DS som ställer frågan. Ni säger att Tyskland är långt framme avseende varbesens, marknadsföring. När får vi se order från Tyskland? Ja, det är alltid en jättebra fråga. Man kan säga så här, va, att vi började lanseringen i juni. Och nu har det gått 2 månader, juli, augusti. Men ja, vad säger du Hans? Vad tror vi? Alltså, jag gillar ju inte... Jag har lovat mig själv, jag har lovat dig, jag har lovat vår styrelse, jag lovar också våra aktieägare att det vi säger, det ska vi kunna stå för, och gissa om framtida försäljning gillar inte jag. Men samtidigt förstår jag ödmjukt att man undrar. Jag ska försöka hålla mig till god etisk praxis här, men alltså vi, som jag sa tidigare, Tony var ju själv nere i Tyskland tillsammans med den försäljningskonsulten som vi har ett etablerat samarbete med nu, och hade alltså ett antal väldigt intressanta möten. Det finns ett stort intresse från flera av dem som ni träffade då, Tony. Och jag vågar inte gissa. Ibland tar det ju längre tid, men håll ögonen öppna. Jag kan inte säga någonting. Men sen när den första åren kommer liksom. Jag vet inte om du vill lyfta på locket vad nästa steg i Tyskland är. Men vi kan väl säga så här att vi kommer att åka dit igen. Genom inte en allt för lång framtid, det är redan beslutat. Ja,
Det är exakt va, ja, och det är alltid klokt att inte ge exakta prognoser här va, men absolut, jag kan säga så här va, jag kommer bli besviken om vi inte gör någon affär nu under Q3, Q4, alltså nu under hösten. Det var det. Ja, så är det. Sen har jag fått en annan fråga här och som kommer från Åke Johansson, handlar om, eller Josefsson, förlåt. Det handlar om Kina. Med tanke på Kinas nedstängningar på grund av covid, finns det en tendens att företag söker sig från Kina och den påverkan det kan få på ekonomin i Kina. Hur stor bedömer ni risken att det är att det kan få påverkan order för Genetechs köp av instrument? Den kan jag svara direkt på att det kommer inte påverka, för i kontraktet så har vi en minimiorder på 38,8 miljoner euro. Generellt sett så vi följer ju också utveckling med covid i Kina, så att det är egentligen vår största oro har hittills varit att de stänger ner, så att man får problem med det här regulatoriska godkännandet. Men det har vi alltså inte sett ännu. Så svaret på frågan lite kort är att jag tror inte att det här kommer att påverka Kina. Dessutom så är det ju snarare som så här att Kina behöver ha den här typen av instrument. Kina är det landet i världen som har den mest största problem, eller största antalet patienter eller personer med diabetes. Så att de är jättestort behov av det. Så svaret är, i dagsläget tror vi inte att det kommer påverka, snarare positivt återvid att vi kan hjälpa till och avlasta vården i och med att vårt instrument faktiskt hjälper dem att undersöka fler patienter på kortare tid än vad man gör idag. Jag vill säga så, alltså du stal nästan mitt svar, Tony, men jag vill bara förstärka det du säger. Egentligen inget ytterligare att tillägga, men jag tänker precis på samma sätt. Alltså, vad som gäller nedstängningar i landet, det är väl egentligen den möjliga hypotetiska risken, vad som händer med covid i Kina. Det kan vi inte påverka så mycket, men samtidigt så har vi en stark samarbetspartner som har vi redan märkt i det här projektet. Vi har stött på patrull. Men då byter man själv liksom spår och man har möjligheten att göra det. Så det hjälper oss i den här registreringsprocessen. Sen har ju, om man säger så, ekonomin påverkar ju inte faktum att diabetes är ett väldigt stort problem i Kina. Ekonomin påverkar inte det faktum att man inte har en bra lösning i Kina. Och den teknologin som vi erbjuder har man själv definierat som helt unik. Så jag håller med Tony vad han säger, 100%. Jag är inte alls orolig egentligen för att det skulle ta bort någonting från oss. Vi kommer inte påverkas överhuvudtaget av det. Nej, jag kan också säga att vi har ju nästan daglig kontakt med Kina i projektet och vi har inte fått några som helst sådana signaler alls egentligen. Va? Så att det är bara att köra på. Jag ser nu att klockan börjar närma sig, hon är 10.02. För vår del kan vi nog dra över några minuter, men vi sa att det tar en halvtimme. Men som sagt, vi kör vidare, eller hur Hans? Du har ingenting som... Absolut, kör på. Jag tycker det är viktigt att svara på frågorna och sen får väl folk, de som inte har tid, droppa av i så fall. Men vi försöker svara på de frågorna vi hinner, tycker jag. Ja, bra. Vi har ytterligare en fråga. Vilka events kommer ni vara med på för att marknadsföra era produkter nu under hösten? Står det inte, men det antar jag att det är. Hans, vad har du sådär direkt i? Det är ett antal. Ja, men vi kommer att vara med. Vi kommer att skriva om detta också, men vi har ett event planerat uppe i Bergen. När är det, Tony? Jag kommer inte ihåg exakt nu vad det ligger för datum, men det ligger någon gång i mitten på september, va? Ja, det är ju det här förmötet till EOSD, det är alltså Europas största diabetesmässa, och Neurodiab är en specialist, det är liksom pilotseminar eller pilotkongress som man alltid har i anslutning till EOSD, och det är enbart fokuserat på diabetesneuropati. Vi har aldrig varit med där innan, men där kan jag säga att där kommer alla Europas experter inom diabetesneuropati samlas. Jag har redan träffat några av dem faktiskt på min resa, så jag hoppas att vi ska kunna få till några intressanta möten där. Men vi har mer grejer på gång, Hansel. Ja, alltså vi pratar inte om det i de här mötena och vi skriver inte PM heller, rätt eller fel får jag väl lämna till någon annan, men det sker ju mycket i den dagliga verksamheten som kanske lite flyger under radarn, och vi har ju en innan sommaren och även dess, vi har en tät dialog med flera utav landet i Sverige då, patientföreningar, alltså diabetesföreningar som gör ett fantastiskt jobb egentligen, också som har ett nätverk, och en av de större heter Storstockholms diabetesförening, och de ligger utanför diabetesförbundet, men de har ungefär
2,500 till 3,000 medlemmar. Så vi har en del samarbete med dem. Vi kommer att vara med på en, så det är en söndag sent i september, en ska man säga, en patientdag eller en medlemsdag. Det finns flera andra företag som är där också och visar vårt instrument för personer som lever med diabetes också då. Så det samarbetet har vi. Det är också viktigt för oss för att skapa då ett tryck, kalla det en pull-effekt om ni vill, och en efterfrågan på den här tjänsten. Så det, hade vi kommit ut tidigare för 1,5 år sedan med diabetes-screening så hade vi jobbat ännu hårdare på det, men vi börjar komma i läge att göra det nu. Så att aktivt arbete med patientföreningar är någonting vi gör, så den 24-25 september en gång kommer vi att vara med vid det mötet. Sen funderar vi på ytterligare ett antal utställningar i början på nästa år. Men jag tror inte vi ska säga någonting av det, Tony, ännu, i och med att vi inte har spikat det ännu. Jag tror vi avvaktar det. Det är ju snarare så att det finns rapporter om det. Ja, det finns ganska många event som vi funderar kring här. Va? Men det finns en sak som vi inte kan vara värt att nämna. Det är världsdiabetesdagen som går in varje oktober någon gång i år. Va? Där kommer vi nog också ställa ut som det ser ut nu i alla fall. Så att det blir ganska mycket för oss. Fler frågor? Du har betat av de som finns i chatten och Q&A, Tony, eller? Ja, det ser ut så, ja. Har vi något mer vi kan tillägga, Hans, tror du? Nej, det enda jag vill understryka en gång till då, det är väl egentligen, jag vet att frågan har kommit upp från några olika håll. Hur tjänar vi pengar egentligen? Det är inte bara på försäljningen då av ett instrument, utan det är en löpande intäkt som kommer år efter år. Det är viktigt att veta det. Så att det är som att börja rulla en liten snöboll. Den blir ganska snabbt större när vi får ut fler instrument på marknaden. Och det vi har en tendens att se effekten av. Och kan säga också att vi kommer att öka omsättningen. Det hjälper oss. Det är en återkommande repetitiv fakturering som vi har. Ja, precis. Det är så för varje instrument så har vi en licensintäkt. Det är väl ligger mellan 16 och 35 000 är det väl totalt. Är det inte så, Hans? Jag vill tillägga en sista sak då, om det är okej. Ja. Det är någonting som vi inte har sagt någonting om, och det är också ett arbete som kanske flyger lite under radarn. För er som fortfarande har era datorer öppna så står det en tagline längst ner på den sidan som jag är uppe nu. The new gold standard for reliable detection of nerve damages. Detta är bolagets sedan juni månad nya vision och det vi arbetar efter. Och det här kan man ju undra, vad ska detta vara bra för? Men det finns en uttalad gold standard idag på marknaden som heter monofilament och stämgaffel. Det är det som man använder och inom diabetesvården framförallt. Men även också när man jobbar då med vibrerande verktyg och nervskador i händer. För oss är det viktigt att redan nu, även om vi är väldigt små mot vad vi kommer att bli, att vi har någonting som är den nya gold standard för att verkligen ha en tillförlitlig upptäckt av nervskador. Så detta håller vi på att banka ut nu så mycket vi kan i så många olika forum vi kan. Vi var med på ett handmöte här i förra veckan i Malmö där vi hade en liten monter, och det är detta vi kommunicerar. Och vi får uppmärksamhet på det, men det är viktigt att vi börjar etablera detta så att folk verkligen ser att det här är på allvar. Ja, men nu säger han, nu är klockan 10:09, så om det inte är några mer frågor, vilket jag inte ser ut att det vara, då skulle jag vilja säga att vi tackar för oss. Och har ni ytterligare frågor så är ni välkomna att mejla oss. Ni kan mejla på info@varbesens.com om det är så bra, eller ringa oss. Så hör gärna av er, det uppskattar vi. Och med de orden så tänkte jag tacka Hans och tacka för mig. Så får jag önska en trevlig fortsatt dag idag. Hej då! Tack så mycket! Hej!